Ja, vi har bjudit in två unga föräldrar hit och det är också en serie som börjar idag på tv4.se där man får följa flera unga föräldrapar. Och då valde vi att börja med att bjuda in Cindy, välkommen hit. Tack. Cindy Niklasson och Mikael Sjöberg. Ja. Nyblivna föräldrar till lilla Ossi Lucifer. Ja, det är lite, vi vet inte riktigt vad det blir, men nej. Ossi eller Lucifer. Han ser väldigt nöjd ut, han är 2 månader gammal. Då. Ja, idag faktiskt. Mm. Hörrni, ni är med i den här serien och man får följa era liv hemma och kommer att göra det. Vi ska se ett klipp först. Jag vet inte hur mycket ni har sett själva. Nej, vi har inte sett avsnittet, så det blir kul. För då sätter man er lite på kartan och får reda på hur ni två träffades. Jag och Cindy, vi träffades genom gemensamma vänner då, men Cindy började ta kontakt med mig anonymt på nätet. Jag gjorde någonting jättetöntigt. Jag skrev till honom på ask.fm, alltså man kan ställa frågor anonymt. Så jag skrev till honom och bara, vad fan, jag vågar inte riktigt så här, säga vem jag är, men hur kan jag få kontakt med dig, bara dig liksom. Då så möttes vi upp sen på en bar som heter Pet Sound. Och då hängde vi typ 10 minuter och sen så stod jag i toalettkön. När jag kom ut från toaletten så stod Cindy och väntade på att komma in på toan. Och då gick jag fram till henne och kysste henne. Och sen så har det varit vi sen dess. Typ så, eller hur? Ja. Den korta versionen i alla fall. Jag älskar att de är så gulliga ihop. De sitter ihop de här två. Ja, nu är den långa versionen. Ja, jag blev nästan lite rörd. Ja, det var jättefina bilder. Ja. Den här lilla parven som ligger där, han kom till ganska snabbt också. Ja, det tog väl ungefär 8 månader innan jag blev gravid. Men det var mycket som hände innan dess också. Allt har gått så snabbt. Ni är två som vill leva svenssonliv, för ni har inte levt det förr kan man lugnt säga. Nej, verkligen inte. Det skulle kännas skönt att bara flytta ut till landet och skaffa Volvo, Vove, hela packet liksom. Mm. Vad är det, om du skulle berätta mycket lite om din bakgrund? För det har varit ganska vilt och... Ja, det har varit ganska mycket festande, ganska mycket substanser inblandat. Och droger. Ja, och ja, det är, man skäms ju lite när man tänker tillbaka på hur man levde förut. Mm. Men ja, jag förlorade ju min pappa när jag var 18 och fick ett ganska stort arv av honom. Så jag köpte ju min egna bostadsrätt utanför Göteborg då och ja, det var där allting gick helt utför. Hur gammal var du? 18 sa du? 18 då. Och att det var en stor förlust för dig för att du skulle lära känna din pappa egentligen på nytt, va? Ja, precis. Så att det kändes ju liksom, jag fick ju förhoppningar att jag skulle få tillbaka min pappa, men så blev det bara slitet ur handen på mig. Du har ett speciellt utseende, ja, kan man säga. Ja, det har jag verkligen. Det är som ett statement. Ja, det är liksom, det är så här jag valt att uttrycka mig själv. Mm. Vad betyder det där när du har tatuerat det? Vad är det för dig? Alltså, för mig så är det liksom, det är ett sätt att uttrycka mig själv. Och att det är liksom, så här, jag har alltid tyckt om tatueringar sen jag var liten också. Och men det skapar problem. Folk får en bild av dig, vem du är direkt. Ja, precis. Och Det var ju sånt man inte tänkte på innan jag skaffade barn. Liksom, jag är en sån som levde för stunden då. Liksom. Jag sket ju om jag liksom, gick och dog, helt enkelt. Jag tänkte var bara, det så? Du kände inte att du hade något att leva för? Alltså, vad ska man säga? Jag hade inget självskadebeteende, men jag hade självdestruktivt levande. Liksom, jag har dött av överdos och sånt. Och liksom, du har dött av en överdos och blev väckt tillbaka till... Ja, återupplivad. Och liksom, jag... Dagen efter det så gick jag ut och fortsatte supa. Liksom. Jag brydde mig inte. Du mådde dåligt, låter det så. Ja. Mm. Och det här som du har nu i ansiktet framförallt, det hindrar dig från att söka jobb? Ja, det hindrar ju väldigt mycket med jobbsökandet. Folk har ju en förutfattad mening om vem jag är innan de ens har träffat mig. Så nu har du börjat med ett mycket mödosamt arbete att försöka ta bort en del av det här ansiktet. Ja, jag har lasrat 3 gånger i ansiktet och det tar ju tid. Liksom. Jag får ju lasra varannan månad och
ja, det kommer ju ta ungefär 10 gånger då. Vi har gjort det i studion här en gång och då förstod man hur lång tid det tar. Det är mycket lättare att sätta dit dem än att ta bort dem. Ja, det är det. Men det är skönt att det går att lasra bort. Mm. Cindy, du måste ju attraherats av det här istället. Alltså, ja, jag är väl ingen sån som attraheras så mycket av utseende. Men när jag såg honom så tänkte jag bara, den här snubben måste vara helt jävla galen i huvudet. Han måste jag känna, för jag är likadan typ. Ja, på vilket sätt är du likadan? Ja, jag har ju varit också lite av en rebell om man säger så. Inte brytt mig om andra och sociala normer och hit och dit. Så jag kände väl att vi kanske hade någonting liknande, alltså någonting gemensamt ändå. Mm. Så. Du har ett speciellt ord som du har tatuerat in i pannan. Ja, det står incompry på franska. Det betyder missförstådd. Har du känt det så? Ja, hela min liv. Jag har alltid varit svarta fåret ända sedan jag var liten. Och du har ju skrivit väldigt mycket på din blogg oerhört öppet om vad du har gjort och vad du har använt. Ja, jag tycker väl mer, alltså varför jag har bloggat så öppet är väl för att jag har inte haft någon som har hjälpt mig riktigt under min uppväxt. Jag har haft det svårt och så. Att på vilken sätt har du haft svårt? Ja, jag har haft lite jobbigt med mina föräldrar och jag har flyttat hit och dit, aldrig haft en fast punkt och varit mobbad i skolan och lite sånt. Så att, sen har jag haft dealat med lite ätstörningar och missbruk och så vidare och psykiska problem framförallt. Det är väldigt mycket sånt som du skriver om. Ja, hur du har mått så jag har väl bara vilja vara där som alltså visa att det är väl kanske mer normalt än vad folk tror att må som jag har mått. Liksom. Och jag har ju fått väldigt mycket respons från läsare och sådär, att jag har räddat dem och gett dem mod till att skaffa jobb och sådana där saker. Så att det känns bra faktiskt att vara en hjälpande hand åt andra. Men sen så träffar ni två varandra och man förstår att det blir så här pang. Ja, vi blev ihop samma dag vi träffades. Kände du så också, Mikael, att det var någon som var lik dig? Ja, det gjorde jag. Liksom, Hon var så att säga en sån tjej som jag kollade åt liksom, som jag tyckte var snygg innan vi liksom träffades där första gången. Men det här själsliga också, att du kände att det här var någon som vi också ganska var missförstådd kanske. Ja, precis. Vi är ganska lika så att säga. Det här att ha ett barn, det är ju, då bygger man ju för framtiden verkligen. Ja, verkligen. Mm. Men det är och nu satsar ni. Hur ser ni då på framtiden? Vad vill ni liksom? Väldigt ljust framtiden. Det första målet är väl att vara en bra förälder. Mm. Det är väl det vi jobbar på just nu. Jag tycker faktiskt att det går bra. Jag är väldigt stolt över oss och vad vi har åstadkommit och sådär. Det skulle bli kul att få visa det nu i programmet Unga föräldrar då, och visa vår riktiga sida, om man säger så, eftersom att det är så mycket fördomar mot oss, speciellt som föräldrar. Jag har ju fått höra under min graviditet bara, jag ska ju ringa SOS på dig, din jävla punda morsa, sådana där saker. Och det har gjort mig väldigt ledsen och sårad, så jag vill bara bevisa alla fel. Liksom. Mm. Ni har lagt av med droger? Ja. Mm. Och ni har lagt av med mycket partyliv, för det går inte riktigt ihop med. Det finns ju inget partyliv i våra liv. Och ni trivs liksom med det här livet, Svenssonlivet. Ni älskar Svenssonlivet, har ni sagt. Ja, det känns bra faktiskt. Ja. Vad hände med alla polare där ute som ni hade? Ja, man har förlorat en del, alltså, men jag har ju väldigt många bra kvar som förstår liksom, och stödjer oss och sådär. Känner ni några som har fått barn så här unga som ni är? Så jag är ju från USA och där har väl hälften av alla mina kompisar barn. Liksom, det är lite mer normalt där att ha barn ung, men jag är väl först av våra vänner här i Sverige i alla fall. Ja, jag har ju några kompisar hemma i Göteborg som är föräldrar. Som är unga föräldrar också. Ja. Har de också lugnat ner sig? Vad ser du i deras liv? Deras liv, det har ju blivit ganska svensson för dem också. Och de trivs med det? Ja, det är de. Mm. Och de liksom, De är ganska lika mig, så att säga. Så att Ni har valt att ställa upp i den här serien. Vad tänker ni när att ni vill visa? Du sa att vi vill bevisa att vi är bra föräldrar. Ja, och så är det ju mer en kul grej också. Vi är båda väldigt så här, öppna och sociala och sådär. Så det är kul att få visa en del av vår vardag. Som bloggare så har väl folk kanske en bild om att jag lever det värsta glamorösa livet och får allting gratis och går på event och sådär, men vi lever ju som sagt ganska normalt. Och jag kan tänka mig personer som ser ut som du med så mycket tatueringar får också höra väldigt mycket. Det är ett sätt att visa vem du är. Ja, precis. Alltså det är folk liksom, de tror att jag är kriminell och sånt. Nej, jag är så långt ifrån det. Alltså.
Men du, det ställer ju till problem när man ska söka jobb, vet jag att du har berättat. Ja. Du pluggar nu till undersköterska. Undersköterska pluggar jag till distans. Ja. Så att det är fortfarande ett år kvar av studierna. Mm. Det är tid då som gör så att jag kan lösa bort. Så du ska lösa bort så mycket som möjligt. Får man bort allting? Alltså, det mesta får man bort. Mm. Det svarta pigmentet får man bort. Men det är ju så här, andra färgpigment som rött och sånt är väldigt svårt att få bort. Och det kostar väldigt mycket pengar. Ja, det är det ju. Men som sagt, liksom hela tatueringsgrejen är ju en trend liksom som... Det forskas fram nya grejer hela tiden. Liksom. Den lasern jag kör med, det är en ny laser som heter PicoShore. Den är ganska ny då, så den är mycket effektivare än den gamla lasern. Hur många jobb har du sökt och inte fått? Det är... Det kan vara 200 jobb. Med två intervjuer och inget jobb, eller? Jo, ett jobb. Ja. Fast de gillade inte att jag var tatuerad i ansiktet. Så att det är det som du liksom landar i. Ja. Ja. Jag önskar dig verkligen lycka till. Och lilla, ska vi se om vi kan få se hur han ser ut innan vi slutar. Han sitter som klistrad där vid sin mammas bröst. Ja, som vanligt då. Jag hörde ju att barn blir så intelligenta om man ammar dem länge också. Det var någon nyhet som kom här igår. Ja, så fin. Ser ut som pappa. Lilla och så... Ossi Lucifer. Får se vad ni väljer för namn. Hörrni, man kan titta på ert liv och följa det tillsammans med andra unga föräldrar. Och det är premiär idag på tv4.se. Där kan ni titta på det.